Tommy Boman heter jag. Boman Express Logistics och Boman Gardespedition i Värnamo finns vi. Vi sysslar med expresstransporter och linjetrafik på hela Europa. Dagliga avgångar till Norge, jour dygnet runt, lite lagerverksamhet och tredjepartslogistik kan man säga att vi sysslar med. Ja, vi hjälper ju alla som har problem med tidskritiskt gods, deadlines, förseningar i leveranser. Ja, vi har ju som sagt jour dygnet runt, tillgängliga året om. Så alla som behöver frakta saker är det bara att kontakta oss. Besök oss på vår hemsida www.bomanexpress.se. Kolla in oss på Facebook. Slå oss en signal.